Hej! Välkomna till min lektionsserie om straffrättsliga påföljder. Den största och kanske egentligen mest intressanta delen av den här lektionsserien handlar om val av påföljd, straffmätning och syfte med straff. Så vi kommer jobba ganska mycket med straffrättsideologier och vi kommer jobba mycket med juridiken kring hur det går till när man väljer vilken påföljd som ska utdömas och när man då på något sätt kommer fram till hur sträng den här påföljden ska vara, hur långt ett fängelsestraff ska vara till exempel. Men jag ska börja med att vi pratar lite grann om de straffrättsliga påföljderna. Och jag ska börja i den allra första delen och prata om ett av våra två straff som framgår utav straffskalorna i brottskatalogen i andra avdelningen i brottsbalken till exempel. Men också i våra specialstraffrättsliga lagar såklart. Och det är böter som jag ska börja prata om. Böter och fängelse är ju de två straff som finns beskrivna eller som man hänvisar till i straffskalorna. Sen vet ju vi också att det finns andra straff som då kallas straffrättsliga påföljder. Man kan säga att begreppet straffrättsliga påföljder är lite bredare än begreppet straff. Med straff brukar vi mena böter och fängelse, med straffrättsliga påföljder brukar vi mena böter, fängelse men också till exempel villkorlig dom, skyddstillsyn, rättspsykiatrisk vård och så vidare. Jag ska prata om alla de där delarna egentligen, men här som sagt var i den första delen om böter. Och jag tror egentligen inte att det är så himla mycket nytt kanske för de allra flesta det här, utan vi rafsar igenom det här lite snabbt för att sen ha lite mer tid till de spännande sakerna om straff, val av påföljd och straffmätning. Ni får jättegärna ha brottsbalk redo, så pausa gärna här och googla upp brottsbalk. Och vi kommer röra oss från 25 till 32 kapitlet tror jag i den här lektionsserien, i huvudsak i alla fall. Bestämmelsen om böter finns i 25 kapitlet i brottsbalk. Och brottsbalk är tydligt rubriksatt så att ni kommer hitta lätt. Det finns två former, eller egentligen finns det faktiskt tre former av böter, men i praktiken så brukar vi bara tillämpa två former, så därför är det de två jag ska prata allra mest om här. Nämligen dagsböter och penningböter. Om vi börjar med dagsböter så är det en viss summa som man multiplicerar med ett visst antal dagar. Minst 30, högst 150 dagar som man multiplicerar med dagsinkomsten, eller ja, i alla fall någon form av uppskattad dagsinkomst. Jag är inte 100% säker exakt på hur det där går till faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Men det är en summa som vi multiplicerar med ett visst antal dagar. Och när man kommer fram till den här dagsboten då, hur stor den ska vara. Så är det inte bara, ja, jag sa att jag inte är 100% säker på, så jag är fortfarande inte 100% säker, men alltså, jag vet vissa grundförutsättningar i alla fall. Det är inte bara inkomstnivå i alla fall man tittar på, utan det är också vad man har för försörjning eller försörjningsskyldigheter i övrigt, det vill säga att har man barn så kanske man kan tänka sig att man får sätta ner det här bötesbeloppet lite grann, än om man inte har försörjningsskyldighet för någon annan. Har man en stor förmögenhet men kanske tjänar ganska lite, ja då kan man fortfarande tänkas betala ganska mycket då i dagsböter. Så. Lite olika parametrar utan att jag är 100% expert på exakt hur det där går till. Lägst 50, högst 1000 kronor är i alla fall det där bötesbeloppet som man då ska multiplicera med ett visst antal dagar. Så egentligen så får vi det lägsta då om vi multiplicerar 30 med 50 och vi får det högsta om vi multiplicerar 150 med 1000. Och det här framgår då utav 25.2 första stycket och 25.2 andra stycket. Jag ska pausa lite och plocka fram lagen så vi får titta på det. Då var jag tillbaks och nu med brottsbalk 25 kapitel framför mig. Jag pratade om 25.2. Vi kan faktiskt prata lite grann om 25.1 först också, eller vi kan titta på hur den ser ut. Böter ska dömas ut enligt vad som är föreskrivet för brottet i fråga. Det var det jag pratade om innan, det vill säga att det står ju i straffskalan om det är böter eller fängelse som är föreskrivet. Och då ska man betala eller döma ut böter, egentligen dagsböter, penningböter eller så kallade normerade böter. Det var den där tredje varianten som jag sa att vi inte ska prata så mycket om här, som inte tillämpas så mycket. Det är
Ja, det är böter som är fastställda till ett visst belopp beroende på olika faktorer. Det där kan jag verkligen inte expert på, men vad jag har läst mig till i alla fall så kan det till exempel ha handlat om när man använder det här mest att om man stjäl en båtmotor så kan man få böter i relation till exempel vad båtmotorn har för styrka eller någonting sånt där. Jag vet inte. Jag kommer inte ens ihåg om det där är ett rätt exempel eller inte. Men normerade böter i alla fall. Det är en viss fastställd summa som man ska betala utifrån olika faktorer. Men om jag har förstått saken rätt så används det där relativt lite. Så därför tänker inte jag prata så mycket om det här. Utan det jag håller på att prata om nu det är ju dagsböter som vi har i 25.2. Minst 30, högst 150 som det står här. Och man ska fastställa beloppet till 50 eller 1000 kronor. Och så stod det här vilka faktorer då som ska påverka storleken på det där som man ska multiplicera med ett visst antal. Ja, man kan ju fundera på varför vi har dagsböter. En möjlig förklaring är att det ska drabba människor lika hårt. Om vi tänker oss att vi alla har olika inkomstnivåer, vi har olika försörjningsskyldigheter som det står här, vi har olika förmögenheter. Om du och jag ska betala 10 000 kronor i böter, båda två, så beror det väldigt mycket på vad du och jag har för ekonomiska förutsättningar för hur hårt det där drabbar oss. Det är klart, om du lever på studiebidrag och jag lever på lön så borde 10 000 drabba dig mer än vad det drabbar mig. Om jag lever på en lärarlön och får 10 000 i böter och en VD för Volvo får en bötesbelopp på 10 000 så borde ju det i sin tur drabba då mig hårdare än vad det drabbar den där VD:n. Om man med att det drabbar hårt menar att det påverkar vår ekonomi på ett märkbart sätt. Och då är ju tanken med dagsböter att den som då tjänar mer eller har större förmögenhet och mindre utgifter av olika slag kanske, eller framförallt då det här med försörjningsskyldighet, ska kunna betala mer än den som har lite mindre för att det ska kännas lika mycket. Så att det på något sätt blir proportionerligt i relation till de ekonomiska förutsättningar man har. Det är väl huvudtanken med dagsbötesystemet. Det här kan man ju ställa i relation till, i den här lektionsserien så har jag sagt att vi också pratar om straffrättsideologier och vi har tidigare i den här kursen pratat om teori. Fundera jättegärna på dagsböter i relation till olika typer av straffrättsideologier eller teori. Vi kan till exempel fundera på det i relation till den klassiska skolan, Beccaria och Benthams tankar om att straffet ska stå i proportion till brottet. Om du och jag inte får samma straff för samma brott, är det då proportionerligt? Ja, skulle vissa säga, kanske inte eftersom brottet är detsamma, konsekvensen av brottet är detsamma, men du och jag får inte samma straff. Då skulle det kanske kunna anses som att det är oproportionerligt på det, för den ena i alla fall. Samtidigt så skulle man kunna säga att straffet är ju kanske då lika kännbart som det är för mig som för dig. Så lidandet står i proportion till det brott vi har utfört. Så jag tror att man kan argumentera både för och emot dagsbötesystemet egentligen utifrån den klassiska skolans tanke om att straffet ska stå i proportion till brottsligheten. Om vi tar straffrättsideologier som vi också då som sagt var pratar om i den här delkursen med olika former av förebyggande syfte som allmänpreventiva syfte till exempel, så kan det ju vara så här att man tänker om jag tjänar lite och så vet jag det att jag får ganska lite i böter. Då kanske jag inte blir så avskräckt som om man hade satt ett väldigt, väldigt högt bötesbelopp. Då kanske jag hade blivit mer avskräckt. Och tänker vi ur ett preventivt syfte att jag ska avskräckas i förebyggande syfte helt enkelt innan jag begår ett brott, så kanske man då kan argumentera mot att man då ska straffas lite lindrigare. Ja, jag vet inte. Fundera jättegärna vidare på de där sakerna. Den andra bötesformen som jag ska prata om här
är penningböter. Och jag ska inte säga så himla mycket om det, för det finns inte så supermycket ord om. Domstolen utdömer helt enkelt ett belopp, lägst 200 och högst 4000 kronor, framgår 25.3. Vi kan titta lite grann på den också. Penningböter ska bestämmas till lägst 200 och högst 4000 kronor. Det kan dock föreskrivas ett lägre högsta belopp än 4000 kronor. Det beror lite på vad det är för typ av brott såklart. Här hade vi förresten det här med normerade böter, som jag då sa att jag inte skulle prata så mycket om för att jag inte kan så mycket om det. Tanken då med det här, det är ju att det är ett, eller ja, vad är tanken? Jag vet inte, men konsekvensen är i alla fall att det drabbar ju på något sätt. Alla får lika mycket i böter oavsett vem man är, men konsekvensen blir ju olika kännbar. Det är klart att för dig och för mig, under förutsättning att du och jag har olika ekonomiska förutsättningar, så drabbas vi olika hårt av det här. Och för mig och någon annan och så vidare. Så man kan ju argumentera för det här att det blir mer rättvist i termer av att det är mer i relation till det brott man har begått så har man fått samma typ av påföljd. Men man kan också argumentera för att det här skulle vara orättvist utifrån att ja, vi har visserligen fått samma påföljd, men du drabbas på ett annat sätt än vad jag drabbas av det. Och därför blir det orättvist. Så det finns argument både för och emot dagsböter respektive penningböter. Ni får jättegärna fundera på det. Innan jag avslutar den här lilla inspelningen ska jag säga att om ni har hört någonting i bakgrunden så är det min dotter som sitter och leker utanför dörren. Jag är hemma idag här, så ni inte undrar vad det har varit. Tack!